Vi går tillbaka hit. Det här ser ut att vara torn så du kan hoppa upp på plattformen där. Där. Vad var det här? Det typ ger el till den här. Ja. Här rör på. Ja, den flyttade sig i platån. Mm. Okej, okay, ja, men då fattar jag. Så då måste ju den åka tillbaka först. Om jag hoppar upp här nu. Flyttar du på den här först? Ja, vänta. Nej, den är igång nu. Ja. Då går vi vidare då. Ja, då måste... Där måste ju vara han igen. Jag har ingen aning. Får inte hoppa i alla fall. Typ hitta något sätt att stå av den där grejen. Okej, okay, vi ska. Oh, det kom hej du. Da. Vad är du det för? Ja, men vi kör vidare. Kanske en bana till i alla fall. Ja, det är det. Alltså, jag tyckte Harry Potter. Ja, min favorit än så länge har varit Superhjälte Avengers. Ja, för, ja, det är den. Just att man hade mycket roligare gubbar. Det fanns mycket mer olika saker att göra. Men de är väl nya? Men det tror jag nog. Det här är nog en av de första, tror jag. Nu har vi inte spelat Lego Batman och grejer. Ja, ah, exakt. Kanske. Ja, kanske. Ja, det var det faktiskt. Det var ett bra tag sen. Det skulle komma en till ju. Mm. De bara mjölkar ut den där serien antagligen. Och så mycket pengar. Vi är på jakt efter jorden nu, eller? Det var vi mitt i kriget nu, kan. Ja, det är vi. De bryr sig. Nej. Vi bara plockar blommor och vi är mitt i kriget. Det man gör som Jedi. Ja, de... Nej, nej! Ja. Oh, det var en sån där Jar Jar... Jar Jar... Om man står i vägen, då kommer de... Aha. Upp då. Cash money. Här är ett sånt här träd som man säkert kan slå sönder. Titta. Oj. Jävlar. Det regnar ut. Jävlar! Vi fångar de här blåa jävla. Helt. Jag är
är stark. Ja, du är det. Ja. Kan du? Men pengarna försvinner. Jag gillade att vara Iron Man, ja. Oops! Jag dog, ja! Och special power! Yes. Power up. Den är alltså inte bredvid, antar jag. Jag hade också en sån där. Jag fick lila svärd i alla fall. Jaha, ja. Oj. Ingen är då. Jag måste vara gammalt. För de pratar ju inte någonting. Mm. Harry Potter och alla andra, då var det ju både spelare som hade spelat in röster och sånt också. Din gubbe. Du kan ju säkert vara honom också. Jag tittade på din gubbe. Jaha. Där man inte kan gå då. Ja, men det måste vara ett gammalt. Och så har de säkert kommit. Det är jobbigt. Ja. Man ska liksom hålla sig inom samma. Det var ju inte lika snabbt. Här vill jag kunna hoppa på, ja. Jag hoppar på ditt huvud, kan. Men Jojo kanske jag kan hoppa länge. Jag kan då. Upp höj! Upp höj! Jag märker att jag kan. Vi kan inte lika. Åh! Åh, nej! Jar Jar fixar biffen. Inte bara Jar Jar. Jag var fasen. Use the force. Vi måste ha någonting. Nej, vi måste vara en någon annan gubbe. Jar Jar igen. Hit. Han kan inte slåss heller. Jobbigt. Nej! Vad gör du? Jag försökte hoppa, ja. Du trycker på X när du hoppar så gör den en sandera. Men hopp. Då så. Uff. Och vi är lite tuffa faktiskt. Ja, vi är det faktiskt. Inte bra på det här, du. Hålla jo, balansen. Jag är inte. Men det är ju väldigt lättspelade de här spelen annars. Mm. Alltså det är ju snabbt lätt att komma in i dem. Oj, nu dog jag.
Ja, jag älskar. Ja då. Fast det är ju ändå bra gjort. Jar Jar fick en power up. Vad ska han med den till? Ja, ah, okej, okay, den gavs till mig. Men om vi gör någonting med skeppet, kom tillbaka. Vi ser. Nej, jag har ingenting. Jag försökte hoppa upp på honom med Jar Jar. Jättehäftiga. Jag ska vara med. Ja. Saker här uppe vet du. Ta allt. Det är, vi kanske, det är kanske den här vägen för att gå vidare. Vi går tillbaka. Förut. Mm. Där tror jag någonting. Då har vi allting. Va? Ja. Hur ramlar ni? Jag vill vara där uppe igen. Kom upp härifrån. Kolla om att jag missar. Nej, okej. Okay. Ska de gå in här, tror jag. Är det någon till så här, bygga? Nej, den sköt mig. Där blev inte rätt. Ja, det här är... Nej, sluta. Det är nog precis som du säger, att man måste göra rätt ordning med de här. Först ska den här upp. Sen ska den där upp. Skydda mig. Ja. Det är massa blommor här och grejer. En Pokémon Girl Catch 'em All. Jag vet ett spel vi ska spela någon gång. Pokémon Colosseum. Kommer du ihåg det? Nu får du mycket. Du har spelat Pokémon. Jag har spelat. Spelat lite. Pokémon Colosseum, då väljer du vilka Pokémon du vill slåss med och sen så kan man spela med dem. Fightas. Nintendo 4 så är det lite bättre grafik än vad spelen hade. Hur rakt ut eller? Hur ser ut? Oj. Så. Nej, nu är det sådana läskiga fiskar och grejer. Är det läskiga fiskar? Ja. Åh, herregud. Vi spelar en till då. En sista bana. Är du rädd? Jag tror jag har glömt att blinka igen ju. Ja. Du gråter. Måste blinka när du spelar tv-spel. Ja, jag glömmer bort. Inte glömma. Nej, det var ju läskigt. Oj, titta. Det är prinsessan. Ja. Madeleine.